till det här webbinariet om det prolongerade avtalet. Vi kommer då prata idag om vad det innebär, varför det har förlängts och vad det innebär för er och för våra medlemmar. I slutet på hösten så drog avtalsrörelsen igång kan man säga, i och med att vi bland annat hade ett avtalsforum där representanter från våra regioner kom med och tog med information från er om vad ni tycker och tänker om det avtalet som är och vad ni önskar ha med framåt. Sen i början på våren så drog förhandlingarna igång där vi satt tillsammans med Vision som vi representerar AKV med, som är vår förhandlingskonstellation. Det är vi, det är Vision, det är ledarna och det är teaterförbundet som gemensamt är AKV, allmän kommunal verksamhet. Och det är vi som tecknar vårt avtal med SKR, Sveriges kommuner och regioner. Så vi har inlett förhandlingen och vi förhandlade på i ungefär 1,5 månad tills dess att allt då avbröts på grund av corona. Så det är det vi kommer gå igenom lite kring idag. Vi vet att ni får jättemycket frågor om det här och vi får det absolut. Det finns en FAQ på hemsidan med mer information. Vi har också skickat ut några brev till er lokalfackliga och till medlemmar. Men vi vill göra så mycket information som möjligt, tydlig och tillgänglig till er. Så därav det här seminariet. Precis. Vi kanske ska presentera oss. Det är brukligt. Jag heter Johan Hofstaman och jag är ombudsman, förhandlande ombudsman och stöttar regionerna Jönköping och Kronoberg i vanliga fall. Jag heter Malin Freymark, också då förhandlande ombudsman, jobbar mot Norrbotten och Gotland och sitter även i då avtalsförhandlingarna för Hög 20 då, som vårt kommande avtal kommer heta. Så, varför då? Varför prolongering? Varför har avtalet prolongerats? Ja, det finns flera orsaker till det egentligen. En av orsakerna är de svåra ekonomiska konsekvenserna som har följt av coronapandemin. Och den har ju slagit väldigt hårt mot ekonomin både nationellt och internationellt. Vilket har fått till följd då att industrins parter har gått ut med att de skjuter på hela sin avtalsrörelse till och med hösten. Det här får konsekvenser för oss eftersom den svenska modellen bygger på att övriga avtalstecknade parter på central nivå följer industrins märke. Och finns det följdaktligen inget märke att följa så behöver vi följa efter. Det finns dessutom i grund och botten också på mellan SKR och förhandlande parter, fackliga parter där, ett förhandlingsordningsavtal som just säger att vi ska invänta industrins märke. Så därför så blev konsekvensen att centrala parter, SKR och AKV då, också bestämde sig för att invänta och skjuta på avtalsrörelsen till slutet av oktober. Förhoppningen har ju varit att det nya avtalet sen ska vara på plats då 31 oktober, men det kommer att bli något senare, men vi kommer in på det lite längre fram egentligen. Ytterligare en anledning är också SKRs rent praktiska situation just nu. De är ju precis som vi egentligen helt överbelagda av frågor som är kopplade till coronapandemin. Vilket gör att de inte heller ser det möjligt att sitta i avtalsförhandlingar just nu under den här perioden. Sen har vi ett osäkert ekonomiskt läge naturligtvis just nu. Även inom kommuner och regioner. Ingången till Hög 20 var ju till en början att fortsätta med avtal utan centralt angivna nivåer. Det osäkra ekonomiska läget när vi gör att vi inte riktigt vet hur vi ska förhålla oss till sifferlöst kontra fastslagna nivåer i avtalet i nuläget. Vi måste invänta och se helt enkelt hur det ekonomiska läget ser ut. Om vi tror att ett sifferlöst avtal är fördelaktigt för våra medlemmar eller om vi bör yrka på fasta siffror i avtalet. Men det är som sagt väldigt oklart i nuläget helt enkelt.
Corona tar alltid för arbetsgivarna. Ja, men ni känner igen det, att det är väldigt mycket prat och diskussioner om det här även ute hos de lokala arbetsgivarna, kommuner och regioner. Och det känns inte särskilt rimligt att vi då skulle genomföra förhandlingar på lokal nivå heller just nu. Så det här sammantaget har gjort att parterna egentligen har valt att prolongera avtalet framåt. Och vår förhoppning är som sagt att nya avtal då ska vara på plats under november, kan vi säga. Och en påminnelse bara till er, ni får jättegärna ställa frågor under tiden att vi pratar. Ni skriver bara i chatten en fråga, så tar vi upp den så fort vi hinner. Sådär. Så att vi vill jättegärna att ni gör det, så att vi får med allting som ni undrar över också. Ja, vad är det då som gäller? Jo, men det tidigare avtalet som då gick ut egentligen 31 mars har ju förlängts i sin helhet så som det ser ut. Så samma villkor gäller som i hög 17, samma arbetstidsvillkor, samma OB-ersättningar och så vidare. Så det som står i hög 17 gäller. Det enda som då inte finns med, det är då löneöversynen för 2020. För i hög 17 fanns villkorsavtalet och så fanns då lön för 17, 18, 19. De avtalen fanns med, men inte för 20. Därför kan arbetsgivaren inte gå in med en ny löneöversyn för våra medlemmar. Så det är det som finns i dagsläget. Sen så förhandlas en del andra avtal om och så. Men själva hos oss inom liksom kommunal sektor och så, då är det. Ja, villkorsavtalet gäller, men inget löneavtal. Ja, men vad är det då som gäller i praktiken i övrigt då? Jo, men de två viktigaste frågorna som vi får till oss, det är frågan om retroaktiv lön och hur det blir för föräldralediga. Och båda frågorna är lite osäkra egentligen. Det har alltid varit så att vi har avtal med lönbryt från den 1 april. Det betyder att vi utgår från att även vid det nya avtalet, trots att det tecknas i början på november, så kommer lönen gälla från 1 april 2020. Men eftersom vi inte har ett avtal i dagsläget, så kan vi liksom inte gå i ben och lova att det är så det kommer vara. Alla frågor i avtalen kan bli föremål för förhandlingar. Och därför kan vi tyvärr inte, trots att vi skulle önska det, inte säga garanterat att det är retroaktiv lön från 1 april. Men vår utgångspunkt är det, och för oss är det så att SKR måste ju då i så fall på något sätt visa på en väldigt stark anledning till att något annat skulle gälla. Och där kan man väl säga främst också utifrån att det finns en hel del som har avtal nu som gäller med nya löneöversyner och som får ny lön. Och att våra medlemmar då inom AKV skulle då bli särbehandlade med att inte få retroaktiv lön från 1 april när de andra får sin lön från det datumet. Det skulle vara helt orimligt. Så vi ser ingenting annat än att det är retroaktiv lön från 1 april som gäller. Men som sagt, vi vill bara återupprepa det. Vi kan inte lova någonting eftersom vi inte har ett avtal. Precis, och de föräldraledigas lön, det finns också en osäkerhet kring det naturligtvis. Eftersom Försäkringskassan ersätter ju inte retroaktivt, utan Försäkringskassan ersätter från det datum när avtalet är undertecknat. Och eftersom det inte finns några undertecknade avtal förrän sannolikt då i mitten av november eller någonting sådant, så kommer inte de föräldraledigas liksom lönejusteringar att räknas in i ersättningen från Försäkringskassan retroaktivt. Det finns däremot en överenskommelse från 1990-talet. Det är jättelänge sedan. Men som inte är uppsagda nu, som innebär att arbetsgivaren kompenserar arbetstagare som är föräldralediga retroaktivt med det bortfall som då har blivit till följd av försenat avtal. Och där är vår rekommendation till er på lokal nivå att om ni har inlett överläggningar och ajournerat dem, för ni kan ju inte avsluta dem i nuläget heller, så när ni återupptar era förhandlingar eller överläggningar igen, gör ett yrkande kring det här och de föräldraledigas lön och hänvisa till det här centrala avtalet som finns då
sedan tidigare, och att där då de föräldralediga ska kompenseras för mellanskillnaden. Mm. Oorganiserade löner. Ja, men så här är det. Från början när det togs beslut om att skjuta upp avtalsrörelserna, för det är inte bara för oss i AKV just på kommunal sektor, utan det är också kommunala förbundet som gör samma, skjuter upp på samma sätt. Då är vi väldigt många som är inom offentlig sektor som inte har avtal när det gäller lön just nu. Och då gjordes en rekommendation från SKR egentligen för arbetsgivare att skjuta upp alla löneöversyner. Tanken var att egentligen borde ingen ny lön betalas ut nu, utan alla löneöversyner borde skjutas upp tills industrins märke är satt och övriga avtal är igång. Men det är en rekommendation från SKR. Arbetsgivare lokalt är fria att liksom inte följa den rekommendationen. Och det finns en hel del då förbund som inte har avtal som går ut nu. Akademikeralliansen, de flesta av liksom våra i så fall, om man organiserar någon annanstans än inom AKV, då är det flest inom Akademikeralliansen. Övriga SACO-förbund, de har ett tillsvidareavtal som löper varje år, så de kan få lön utbetalt. Inom regionen så är det Vårdförbundet, Läkarförbundet och så vidare. Mm. Och det gör att en hel del arbetsgivare har ändå beslutat att de betalar ut lön till organiserade i andra förbund. Och SKR har sagt som sagt att de har rekommenderat någonting annat, men de kommer inte göra någonting åt, utan låta då arbetsgivare göra som de vill. Mm. När det gäller oorganiserade, där har vi även där lite olika syn. För vi menar ju att alla oorganiserade bör inte få sin nya lön. Arbetsgivaren säger här att ja, men det som de tänker är att om man är oorganiserad, alltså inte ansluten till ett fackförbund, på en arbetsplats där man tillämpar vårt avtal eller där majoriteten är medlemmar hos någon av AKV, någon av våra medlemsgrupper. AKV, allmän kommunal verksamhet. Ja, alltså i liksom runda slängar, enkelt oss vision kan man säga. Mm. Så innebär det att de personerna bör få vänta med sina nya löner. Däremot om personen i fråga som är oorganiserad jobbar på en arbetsplats där de flesta tillhör något av andra förbunden. Till exempel en icke-behörig lärare där de flesta då tillhör något av lärarförbunden som har avtal. Deras löner kan betalas ut, säger SKR. Vi håller inte med om det, men vi kommer samtidigt inte gå in och tvista om det, utan kommer mest föra diskussionen. Så här egentligen, det viktigaste här, vi kommer prata mer om det, men det viktigaste här är att tänka på att personer som jobbar inom våra verksamheter, alltså skolkuratorer, kuratorer inom sjukvården, inom sociala verksamheten, inom liksom socialnämnderna och så vidare, där vi har majoriteten av medlemmarna och där de flesta tillhör vårt avtal. HR, ekonomer. De ska inte få nya löner nu. Det är vår huvudavsikt och huvudintention. Mm. Vi vet att i vissa kommuner har vissa arbetsgivare har ändå valt att ge oorganiserade nya löner som typiskt sett borde tillhöra vårt avtalsområde. Det kan hända att det sker i enstaka fall, det vill säga att en enstaka arbetsgivare hos kommunen, någon enstaka chef, gör fel. I de fallen kanske vi inte bör gå in och tvista, men ser vi att arbetsgivarna gör det här systematiskt, då ska ni rapportera det till er ombudsman egentligen, så får vi göra en bedömning om vi ska ta en lönetvist i den frågan. Vi vet att Vision inleder två tvister nu, vet jag, utifrån att arbetsgivaren systematiskt där har bestämt att betala ut till alla oorganiserade inom deras verksamhetsområden. Då. Så att där vet vi till exempel att det görs tvister på ett par kommuner. Mm. Är det. Sen får vi se hur det faller ut. Vi följer det. Just i de kommunerna vet vi att liksom i våra verksamheter där vi har flest medlemmar, där sköts det. Så att vi berörs inte direkt av tvisten, men vi följer ändå den. Men märker ni i era kommuner eller regioner att arbetsgivare börjar agera på att betala ut löner till oorganiserade? Hör av er till oss på förbundet, till er ombudsman.
Och kontakta också arbetsgivaren för att få reda på bakgrunden till egentligen varför de väljer att göra så här. Och att ställa frågan, ja, mot vilket avtal är det som sätter lön? Mm. För det är ju liksom på något sätt det som blir att arbetsgivaren har inget avtal att sätta lön mot när det gäller inom våra verksamhetsområden. Ja. Rollen som lönedelegat, vad kan ni göra nu då i den här tiden som är? Ja, som sagt, bevaka att inte våra medlemmar eller oorganiserade som hör till våra områden, typiskt sett till våra områden, faktiskt inte lönesätts i nuläget. Ni kan ju påbörja inledande överläggning, men ni ska ajournera. Det går alltså inte att avsluta eftersom det inte finns något avtal på plats. Informera medlemmar om vad som händer. Sprid kunskapen om vad det här innebär. Ta i tid att granska lönekartläggningen. Det kommer också vara en introduktion till lönekartläggning, ett webbinarium där också. Den 2 juni som ni kan anmäla er till. Diskutera med arbetsgivarna kring hur ni gemensamt kan arbeta med lönespridningen i våra olika medlemsgrupper. Det finns ju ett partsgemensamt material på SKRs hemsida. Ni vet ju att de centrala parternas intentioner är att lönespridningen ska öka. Och det finns framtaget digitalt arbetsmaterial som ni som parter på lokal nivå kan arbeta med också. Ja, och vi har ju pratat om den här sista punkten. Hur hanterar vi arbetsgivare som inte följer avtal egentligen då? Så att det blir egentligen bara en repetition av det vi pratade länge om på förra bilden. Och det vi gör när vi får reda på om det är då en arbetsgivare som inte, alltså som sätter lön om inte ska det till exempel. Det är ju att vi tillsammans med kontaktar arbetsgivaren återigen då och frågar hur man tänker mot vad man sätter den här lönen. Är det så att det är en enstaka person, då är det precis som Johan säger, då kommer vi inte gå vidare med det, men vi kommer ändå lyfta med arbetsgivaren. För det är så att om de har satt lön, för det händer också, det kan vi lägga till, att de sätter lön på enstaka våra medlemmar, som då till exempel, ja, någon skolkurator har vi haft som där arbetsgivaren satt lön och enstaka rektor och så. Då lyfter vi det med den arbetsgivaren och ändå meddelar att det här, nu har du satt lön på den här, den är vår medlem, det finns inget avtal. Vi kräver såklart inte att lönen ska dras in, för vi vill inte ha en medlem som blir av med den höjningen. Men däremot måste vi kunna poängtera att det här är en ensidig arbetsgivarlönesättning. Det betyder det inte satt mot ett löneavtal, utan när avtalet kommer, då behöver arbetsgivaren se över lönen igen. Den garanteras ju aldrig någon av två ett plus. Det kan ju hända att den personen då inte får någon höjning alls i alla fall. Men ändå att man av princip behöver lyfta det där. För att har vi då en medlem som fått en ny lön och kanske också fått ett ganska blygsamt påslag, och vi faktiskt hamnar i att teckna ett avtal med centralt angivna siffror, då kan det vara så att den här personens då lönehöjning måste korrigeras så att det stämmer med avtalet. Det blir väldigt viktigt hur man gör också med enskilda medlemmar. Så. Ja, och jag tänker det. Och då det vi gör vidare är, blir då, sen får man ju se hur vi går vidare sen, beror på egentligen ärendet. Är det flera, då kan det bli som Johan säger, någon slags tvist som vi får göra. Är det färre, så blir det snarare så att vi för ett samtal med arbetsgivaren. För vi tänker, det här är egentligen det vi har att säga om själva det förlängda avtalet. Har ni några frågor på just förlängningen av avtal, vad som gäller för er som lönedelegater, någon fråga som ni har hört från någon medlem som ni funderar över, så ställ gärna dem. Så här ser planen ut vidare. Vi kommer hålla två fortsättningsutbildningar i hög nu, så vi håller så här via Teams. Den första är nu på torsdag den 7 maj. Nästa sen är den 3 juni. Då blir det heldagar 9-16 ungefär. Är det tänkt. Vi har inte gjort heldagarsutbildning via Teams tidigare, så det blir lite av ett experiment. Ja. Vi hoppas att vi ska lyckas ro det i hamn också. Sen till hösten så blir det
blir det också då grundutbildningar som varje region planerar. Så det kommer vi återkomma med. Och vi vet ju inte i nuläget om det blir så här, alltså i den här formen, det vill säga digitalt, eller om det blir rent fysiska utbildningar. Det beror ju på läget i samhället. Det vi vet i nuläget är ju att vi kommer inte ha några fysiska aktiviteter innan augustis utgång i alla fall. Nej. Och egentligen inte i september heller, nej, just utifrån att vi kommer inte hinna planera det, som inte vet hur vi gör. Nu får jag fråga då, hur det blir för medarbetare som sagt upp sig innan nya avtalet är klart? Blir de utan löneökning? De skulle ha fått löneökning ifall det fanns avtal 1 april. Ja, alltså man kan säga så här, personer som säger upp sig, ja, man ligger tyvärr lite i riskgrupp. Man ska fortfarande vara med i löneöversynen. Mm. Man ska få sin retroaktiva lön från 1 april. Men så som vi har sett tidigare, tänker även när avtalet liksom löper på, är att personer som säger upp sig nära en på en löneöversyn kort efter eller senare är så att de får sällan någon ökning. Så risken är att har man sagt upp sig under den här perioden, även om man då kanske till exempel slutar i oktober, så är risken att man får en liksom sämre löneökning. Sen får du ju inte särbehandlas bara för att du säger upp dig. Så att har du innan, för det man arbetar man kan göra är att ha prestationssamtal. Och har man haft ett prestationssamtal där arbetsgivaren bara berättar hur duktig du är, hur mycket du har presterat och så vidare, och sen får noll för att du sagt upp dig, ja, då skulle jag säga att då ska den medarbetaren prata med sin lokala lönedelegat. Så får man ta upp det till samtal med arbetsgivaren att det inte är en okej bedömning. Man får inte sätta lön utifrån att någon ska sluta, utan man ska sätta den på prestation. Och det kostar ju inte arbetsgivaren sällan speciellt mycket om det är så att de höjer då för en person som bara jobbar några månader till. Så det är ju inte egentligen ett ekonomiskt incitament heller att göra det. Det centrala avtalet som gäller för föräldraledighet, det är egentligen inte ett centralt avtal, utan det är en överenskommelse. Och så finns det ett utskick då från arbetsgivaren, från SKR, som heter någonting om, Johan har försökt ta fram det här, men det heter som ett retroaktiv utbetalning av föräldralediga, någonting som från 1998. Vi ska försöka hitta fram det och se det då. Det som kommer nu i maj och juni, det är fortsättningsutbildningarna som vi kör, för det är endagars. Därför har vi sagt att vi sätter dem nu först, för att fortsättning och endagars är lite enklare att göra via Teams. Har man gjort bara grund och har man inte gjort en grundutbildning, så vill vi ju helst träffas. Vi tänker att det finns väldigt mycket mer att diskutera gemensamt som är lättare att göra då live. Så att nu är det fortsättning, och för att gå den då ska man ju ha gått en grundutbildning och varit med vid minst en hel löneöversyn. Så man ska inte ha gått en grundutbildning nu, alltså efter förra, utan man ska gjort det innan förra löneöversynen. Så senast liksom, ja, vad blir det? April 2019 ska man kanske gått en grundutbildning, så att man hinner med hela löneöversynen 2019, skulle jag säga så. Och sen är fortsättningen. Sen så kommer vi då, när vi har ett nytt avtal, göra en påfyllnad med nyheter. Och har man haft en grundutbildning nu under 2020, eller då en fortsättning nu under slutet på 2019 och 2020, så har man ju då fyller man på med den här påfyllnaden för att bli lönedelegat. Så, den här den heter någonting som följande. Bestämmelser för retroaktiv omräkning av avlöningsförmåner, retro 90. Malin skriver det här i då. Här har du. Så heter den här överenskommelsen. Den kan ni söka på. Ja, men när det gäller vikariat, så är det ju så att de flesta vikariat har sin lön satt i och med att man går på vikariatet. Om du däremot har ett vikariat som är över ett år, så ska du ju vara med i löneöversynen. Så är det så att det är ett långt vikariat där du ska vara med i löneöversyn, ja, då ska du egentligen bedömas utifrån din prestation och finnas med i liksom den nya löneöversynen. Men för det första, som sagt, de flesta vikariat har sin lön satt från början. Och får du ett förlängt vikariat så att du får liksom ett nytt avtal, ja, då ska du ju få ny lön då i så fall. Så, men annars, ja, det gäller samma.
Sen tänkte vi bara fylla på att vi planerar för att hålla såna här liknande teamshandledningar lite då och då, kanske ett par gånger per termin för lönedelegater. Då vi verkligen vänder oss bara till er som är lönedelegater, försöker ta upp ämnen som man inte alltid kan fördjupa sig annars i liksom vanliga högfördjupningsutbildningar, för att det finns så mycket att ta upp. Mm. Vi tänker till exempel att man kan prata mer om hur man ska hantera budget utifrån som lönedelegat, lönekriterier och så vidare. Så har ni specifika teman som ni vill att vi ska ta upp, så får ni jättegärna kontakta oss, så kommer vi göra det. För det är jag och Johan och ett par kollegor till som håller i dem sen, och så kommer jobba fram de handledningarna. Och de är som sagt tänkta att börja till hösten, så tror vi. Ja. Mm. Och det här är ju ett effektivt sätt att nå ut till många på en gång. Mm. Till väldigt liten kostnad också. Ja, precis. Och samtidigt försöka liksom ge er mer. För att ofta som sagt, vi vet ju att ni blir ju lätt lite ensamma. Ni går en grundutbildning och sen kanske en fortsättning. Och sen sitter man och ska försöka jobba på. Mm. Man kanske behöver träffa andra lönedelegater. Man är en till två på varje arbetsplats. Så det kommer vi prata vidare om och planera in. Så då kommer vi göra det till hösten. Så. Mm. Ja, ytterligare frågor. Lönekriterier låter toppenbra. Det skulle vara toppen. Mm. Bra, nu kör vi på det. Vi har ju också tagit fram, just det, vi har också tagit fram ett förslag på ett medlemsbrev som man kan skicka ut utifrån liksom det här temat. Vi kommer göra så att efter den här presentationen så skickar vi ut både bilderna som en PDF. Vill man ha dem för att kunna använda dem vidare själv, sen så får man kontakta oss. Mm. Så bilderna som en PDF, men också det här förslaget på medlemsbrev. Det är helt fritt att redigera och göra vad man vill med det. Det var en fråga vi fick i vårt första seminarium. Så vi sa att vi lägger upp ett sånt för att kunna underlätta för er i hur ni kan informera er medlemmarna lokalt kring det prologerade avtalet. Ja. Så det skickar vi ut också under eftermiddagen. Så. Precis. Precis. Yes. Ja. Perfekt, det är bra. Skicka ut det gärna. Jättebra. Mm. Nej, men om det inte är några flera frågor så har inte vi någon mer information idag. Utan den kommer ju löpande allt eftersom då. Men som sagt, räkna inte med att avtalen är på plats förrän under tidigast mitten av november skulle jag säga. Eftersom vi behöver fortfarande invänta industrins märke som vi inledde med. Precis. Så är det. Mm. Ja, men vi tackar för oss. Ja, tack för att ni har varit med. Är det bara att ni loggar ut och har ni någon mer fråga så kan ni bara höra av er. Tack så jättemycket för idag. Tack.